Äntligen! Efter fem långa år av ovisshet så har vi nu fått klarhet om konsekvenserna av att ha en egen liten valuta utanför de stora blocken när det blåser kallt. Vi minns ju skräckscenariot inför folkomröstningen om EMU av Sverige som en liten hjälplös barkbåt på det stora, oroliga havet. Vid minsta vindpust skulle vi drabbas av de olyckor vi lärde oss frukta 1992 när vi fick 500 procents ränta och tio år av budgetsanering. Det är inte en vindpust som nu drabbat finansmarknadshavet utan den hårdaste stormen på 75 år. Hur den lilla barkbåten har klarat dessa exceptionella månader ger viktiga besked om hur det är för Sverige att ha en egen valuta jämfört med att vara med i EMU. Läget i Sverige idag är verkligen allvarligt. Botten har fullständigt gått ur våra marknader och företagen varslar nu personal i en omsättning vi inte sett sedan 1993. Ingenting som kräver lån går att sälja utan kraftiga prisfall, vare sig det gäller aktier, lägenheter eller lastbilar. Vi vet att arbetslösheten, som redan före krisen var på väg upp, nu kommer att skjuta i höjden rejält. Och då kommer nästa vända i dynamiken som ett brev på posten. Sämre statsfinanser, personalminskningar i skolan och vården, ännu högre arbetslöshet och minskad efterfrågan ända tills den onda spiralen bryts. Men hade det varit annorlunda om vi varit med i valutaunionen? Svaret är tveklöst ja. Det hade inneburit högre räntor och högre arbetslöshet. Det vanligaste måttet på hur olika länder påverkas av finanskrisen är hur mycket högre bankernas interna ränta är jämfört med den riskfria statsräntan. Sämre förtroende ger högre bankränta och större nedpressning av ekonomin. Och här visar sig överraskande saker. Lilla Sverige har nu under krisen inte högre riskpremie än det stora euroområdet utan lägre. Till och med mycket lägre. Under krisens kulmen har riskpremien legat ända uppemot en hel procentenhet högre hos dem än hos oss. Det innebär en extra ränta som företagen måste betala i Finland och Tyskland på ibland ända upp till en hel procentenhet jämfört med sina svenska konkurrenter. Skälet är att hela euroområdet är smittat av att banker gjort bort sig i flera euroländer Tyskland, Frankrike, Nederländerna, Belgien. Det drabbar alla euromedlemmar också de som skött sig som till exempel Finland. Men vi kommer lindrigare undan och det minskar krisens skadeverkningar i Sverige. Därmed kan vi konstatera att barkbåtshypotesen kan förkastas. Punkt och slut. Därtill kommer att vi kan sätta räntan efter vad som passar Sverige och därmed har vi kunnat sänka med en hel procentenhet på bara några veckor i oktober. Jämför med Danmark som istället tvingas höja räntan kraftigt eftersom de prioriterar fast växelkurs kopplat till euron framför en stabil ekonomi. Våra räntesänkningar ger stimulans till ekonomin. Både genom att det blir billigare att låna och genom att växelkursen dämpas och konkurrenskraften stärks. Somliga är skräckslagna över detta. Kanske präglade av terminologin som kallar det att kronan försvagats. Men i dagens konjunkturläge med stigande arbetslöshet och snabbt stigande inflation är detta en skänk från för Sverige. För Volvo betyder detta en förbättring på minst 10 000 kronor för varje bil som säljs jämfört med om vi tvingats in i EMU. Det betyder mycket för svensk bilindustri i kris. Eller som Dagens Industri uttrycker det. Dollarn skenar. Grattis Sverige!